Det er Hansen. Hjertelig velkommen. Vi får at snakke om å være maskinmester i landet. I Blåfjord Island så har vi snakket for det bedre om maritime vidskifter og portalen og jokken. Og med to er det en fyrende show med hver man kan si og så, og arbeider sånn i SEV. Og to har vært limer maskinmester i fjellene. Hva den største måneden av arbeidet av landet og arbeidet i Kjekve? Ja, det det at man kommer hjem kvendt, det vil jeg si. Selv om man tjener vel mer av sjøen, men man hjemme kvendt. Ja. Ikke hver natt, til ångte man har nattavakt. Akkurat. Ja. Så det er alltid den største måneden. Men rent fagligt, maskiner og det en stor måned som kjølt arbeid og... Som så ikke, altså, til andre bakvært man gjør ganske evig betrålere mest, og da gjør man også noen reparasjonsarbeid i en fabrikk og så, da. Det er fabrikstrålere evig vi, og det er fjernet vi tog. Men så hører man maskiner og gjør kjattlærne nesten, altså i maskinrommet, og en kjip hører man så framdrift, altså skru og det, så det passer eisen, og det er så ikke her. Her er framleiseland el, och så fjärr hit, ja. Och sätter andra kröv till arbets... inte insats, men det är att man är till stegar och jag känner och tar den också. Jag kan umynda mig till rymliga, stressande och men det är lika krävd att lika den arvvakna som har varit här som har varit känner. Ja, det har gjort det. Och jag vet att du passar maskiner och så må man alltid vara värtsen när man är av vakta. Så det är alltid, alltså stress, ja. Det är stressande, ja, men det är en parstra och det tar vet man nästan i åren. Och det är vänner man så vi tar också man tjom. Så, jag har inte så många gånger stressar att låta vinna till så här snar, men det är över på dubbeln, ja. Ja, det är mamma vara, ja. Det är mamma vara. Men man har ju gått alarmskipaner och... Ja, man får en alarm så får man ett och man får hyggor vad det heter för näcka. Och ja. Löst troblägan och är det utvecklas. Akkurat. Ja. Om bara skip om tar ett olja. Och nu beväger vi då nu den gröna en grönare lei och show någon och hepa ett kan man se är neck myra tantan elve i den gröna vägen. Hur ser han är det övrigt hookbord som du upplevde som maskinmaskin? Ja, hoppornen kan jag vunna är han att detta ska absolut lukas nyer till att det är olja. Mm. Och självande vi vet att också att han vägen att det ska bli grönt och det vill jag vet att. Om detta vill lukka nyer ena för jag tycker ju maskinmästaren blir arbetslös för det. Alltså till nek med teknik och att det kan så där av och man pjörs att passa en dieselmotor som maskinmästare. Nej. Det kan vara något annat. Det är något möjligare. En fjällbrötte uppbyggning. Ja, nämligen, ja. Det är inte lönligt att maskinmarsar är det som är pulsen i en och annan samfällighet och tar det kommer till maskiner och gör. Hur upplever du att arbeta som maskinmarsar i det här? Att, som nämnt, vi snackar med det ihop på det, vi tar gröna och el och sånt. Maskinmarsar är det här lika väl utlättningar till affärer, den gröna lejnen. Ja, det är där helt säkert. Det är just jag har lött. Det är välskolade män och väldigt avgruttna och donaliga när jag går allt av dem. Det må jag säga. Jag är själv maskinmästare, men jag har inte maskinmästare miljö nu i några år efter hånden. Det är några av dem som stadigvis överraskar mig också. Och jag hörde ju donaliga där. Så det är just jag att det är en framtid för maskinmannen nästan. Maskinmästaren. Kan du helt kanske inte stå upp men lösa gosse ser en det är en arbetsdag ut för en maskinman eller gosse ser tunn arbetsdag ut ja helt sån sorts namn. Ja, alltså vidare delar upp. Här är cirka 40 fast kan sånt och cirka 30 att hem när maskinmästare och maskinmän. Här är ingen kvinnlig maskinmästare och sånt. Här är några kvinnor i kökchen och i ranger och så, men ingen maskinmästare. Vi delar upp så läs när vi gänga
vakt. Jag tror jag ska gänga ut vakt till fyra veckor. Och så färra vi över lyckhalte i fyra veckor. Vi gör allt själva där och sånt. Alltså, vi ser ju vakten till dem. Så mötte jag de första veckorna. Jag tror jag är något av vakter och jag har vikskiftet. Det är den första veckan. Och den nästa veckan är så kvällvakt. Tjej kvällvakter. Följande. Mm-hmm. Och den tredje veckan det är så fyra något av vakter. Mitt i veckan. Och så blev det den sista veckan. Det är morgonvakt. Då arbetar man från tjej till troj. Att det är så vaktartörne. Mm-hmm. Och så man lever vid det så får man vid lyckhalt. Och det kan vara att om vetren till dömen så har vi lyckhalt av maskiner i. Om sommar skulle vi vara klara. Visst att den gröna orskan inte klarar att föra samfället så må vi tracka till. Ja. Och gärna är väckre han blir gott om sommaren. Vinter och regn, det är inte så mycket. Och då må vi så köra här. El må vi ha kvönta och ens kvärt. Ja. Men så kommer vätren och om vätren är gott sjöväver, då är regn och vinter. Det är gott sjöväver till framlägning av grön norska. Ta kan vi täcka motorer ut och täcka där sjunter. Och det gör vi där själva. Och det är det som är vi lyckas nu. Det här ordnar så till. Vi har täcka sjunter och gör att det är vi lyckas nu som skulle göras. Och sätta samman attor och testa motorerna och så är det klarat attor. Hur länge tar det? Hur stor motor snackar du om och hur länge tar det kan det ta? Ja, största motorn jag kan ta är 12,5 megawatt. Och tar täcka vid ofta stivost. Men här i Bröv, nu sitter det nytt stöjne som blev klar i 2020 och så när cirka. Och här som motorn är 12,2 megawatt stycke vid av fyra av dem nedbänt. Ja, så jag kan det här för kött en månad vi en sån lyckalt. Mhm. Och två vi alltså det allt efter hur som fett han där. Och då det så alla motorerna tar det där som dyker ett år eller nej, det är just inte. Det är inte för skott. Mhm. En eller två hända veteran och så två nästa vetor och eller trutjar alltså det är som tar en motor och kostar några timmar. Så förskriver producenterna motorerna att nu ska den lyckaldas då. Skifta lejer och allt det där är forskjellig. Okej. Okay. Ja. TV lyckald, alltså vi tar gånger man fyra veckor och vi lyckald. Okay. Och här tar vi som motorer, men här är området blir ju allra störst. Det är då, i halvdet är området 500 meter från Porstren och Estanfyr tankehuset till Porstren här västanfyr stöd tror jag. Nästan 500 meter och och sundsversen är då dagen runt är då tvärmans av vakt som ansa framläsningen och visnera. Okay. Västast och ja. Det är teknisk utgör av ett område annars då. Som vakten täcksar av. Ja. Så det är nog sån här kvalda jag vet här då. Ja. Ta i som kemi 4 av till nästa streamsled där. Ja. Vad händer så? Vad är mannagången? Det är tvärre vaktare som säger att det är ja. Kommer så? Flera tillgärdlingar? Ja, som regel. Visst det händer om dagen så är folk av allt ja. Och man trackar till. Och natten är vakterna ensamma. Och det har vi slagt lika väl mest till de natten visst det sker. Alltså folk sitter att ontlocknar blinkar vid hos. Ja. Man vet inte att det är över veckan. Alltså, mer än det. Ja. Men då ska vi välja en ägg om dagen. Alla jag mäskel då. Ja, det är av vakten i sjövande. Det här var så ut som det här skulle göra. Och folk kommer till och ja. Men färra runt och passa några områder. Alltså, det är vi att halta damp, trusti och sådär. Sådana viktiga ting för jag kunde starta upp att det. För jag får gång av värsta att det. Det som händer här till att det blir mest som att lära stanna. Men vi får ljuskött att det. Det vill säga en egen rätt som färre gång då. Så vill jag satt det. Ja. Det kunde inte sitta som privatvärd pensionister in i oss och hon har sagt att det är bara till patienten. Då är man gärna pressad och det är blackout som vi kallar det. Ja. Vi ser allt stäckar här så är man pressad. Ja.
Og det arbeidet man vil få i gang til at så kjøtt som gjør litt. Akkurat. Det fjerde ofte en time vi har fått i gang til at sånn svært kjøtter. Helt enda så, du nevnte du over Bavirasjonen og Norsk Atlante. Og det grønne årskeskiftet her, og maskinmester en likla, ganske den viktigste vispilleren og gjøsner. Hvordan held du at det grønne årskeskiftet fjer at genka, som beger, først og fremst, tenker sjånen først, og så til Atlante. Hvordan held du at det en prosessen for å være, og være en omfattende helt da? Helt sikkert veldig omfattende, ja. Altså, det er veldig store ombyggingar og nybyggingar som skulle gjøres. Mm. Og sjøen noen verda verre enn av landet. Jeg husker, altså, det er fiddelen jeg var som vindmiller og vattenturbiner og alle stingene. Og sjøen noen man kan færa ivet til åkert annet brennstoff enn olje. Av landet, ja, altså, mulighetene er absolutt her, og så har vi sett seg for at det skal være grønt av landet i 2032. Mulighetene er og vi vinter og vattnet, og sjøarfallet så gjør det som øyelig spennende. Nå oppgraderer det, altså, det er røyndarkorset i en av to i Vestmann og sånt, vi som dreker noen. Og ja, det er oppgraderet den, oppstiget, vi har sett en større dreke ute i sommer, og det är väl spännande, ja. Så hvis jag får det här ett näst, det är väldigt spännande, ja. Förhåll till, vi ser ju att det gröna årsskiftet gånger i ryggande för landet, men av sjånen. För jag är helt i tog är det här, det ganska mest avlutande årskekälterna som, eller helt av bo på att det är som en framdrift till kip? Nej, alltså, det är man tar sig om brint och så, alltså bränna och annat än olja. Ja. Det är bara bära, det är också omfattande detta forskjelliga. Ja. Att framlägga det och så, då. Det ska nog till. Och man tror inte hur sin egen orska ska till. Att driva en trålare, det är en öjlig orska som ska till. Och hon är i oljan och oljan fyller inte så nek. Så hon är framme och går till botten, hon har kipt någon. Hon är känd, det är när man känt den jag var efter sånt. Men nej, jag ser inte större möjligare land, det gör jag. Ja. Det är helt avgjort. Och det är väl arbetet. Vi har hørt oss vidt i alle samtidene.